Det elektroniska studentexamensprovet består av två delar. Abitti är för dig som lärare. Här så kan du skapa prov om du vill öva till studentexamen. De riktiga studentexamensfrågorna kommer på annat sätt. De är färdigt gjorda. Men då du vill öva med din klass på förhand så använder du dig av det här Abitti. Här ska du också rätta både övningsproven som du gör själv men även de riktiga studentexamens svaren. Du ska skapa ett konto här och trycker på prov. Om du inte har ett konto skriver du en e-postadress och trycker på send. Du skapar ett prov på följande sätt. Tryck på plus. Skriv namn och om du vill ger du ett datum. Annars trycker du på spara. Och det här är alltså testtillfället som du har skapat. Därefter ska du skapa själva provet med frågorna. Du kan ge instruktioner här. Till exempel i nuvarande version kan du inte lägga till bilder. Men du kan använda bilder i pappersform som du delar ut. De textbaserade frågorna kommer givetvis att utvecklas och här på IDEABI som är en sajt för dig som lärare att både föreslå provfrågor och kommentera och se på provförslag. Men här kan du alltså skapa och då har du följande verktyg till hand. Du kan ha fler val, du kan ha rada i par, matriser, luckor och så vidare. Alla de här plus då förstås video, bild och länkar. Men de här är sådana egenskaper som successivt kommer till Abitti-systemet. Jag lägger till en fråga. Och här så går jag och kopierar en tidigare. Och här i uppgift 2 så kan jag alltså printa ut den här bilden i pappersform och dela ut den till eleverna. Och jag går till provhantering och nu ska jag ladda ner uppgiftspaketet och det här kan jag inte sen redigera utan då måste jag göra provfrågorna helt på nytt. När jag laddar ner så kommer jag att använda det nedladdade zip-paketet. Jag flyttar över det till en USB-sticka och den ska jag mata in i lärardatorn eller serverdatorn som jag använder i klassen med eleverna. Då börjar vi med att sätta ihop nätverket. Från alla datorer ska en parkabel eller nätkabel gå till en switch. Spelar ingen roll i vilket håll du kopplar kabeln. Kablarna kan vara olika långa. Det går med riktigt korta. Och det kan vara upp till 20, 30, upp till 50 meter till och med. Här har jag rullat ihop den för att det ska vara lite mindre stökigt. Jag startar upp lärardatorn med en svart USB-pinne. Och just den här datorn så ska man starta med först Escape och F9, men alla datorer har olika tangentkombinationer. Och du behöver ta reda på hur just din dator ska startas upp. Då lärardatorn har startat upp så kommer den att förvänta sig att du ska ladda upp provfrågor. Och det är just de provfrågor som du antingen har fått från studentexamensnämnden eller det som du nyss gjorde i Abitti-systemet. Du har alltså frågorna på en sticka från Abitti-systemet här på den vita. Anslut den till datorn och i browsern väljer du byt prov. Då raderas eventuella tidigare prov. Så går du till USB-stickan och hämtar en examfil.
Därefter är det elevdatorns tur och då behövs en röd sticka. Och igen så behöver alla veta hur den egna datorn startas upp från USB-stickan. Då den har startat upp så kommer den att söka en lärardator automatiskt och från lärardatorn hämtar den provfrågorna. Lärardatorn kommer också att fråga efter ditt namn. Och då du har fått tillstånd så får du börja med provet. Här kan du skriva i fältet, du kan förstora fältet eller du kan också använda LibreOffice som du skriver i och sen klistrar du svaren in i rutorna. Då du är klar och har lämnat in svaren så stänger du av datorn på följande sätt. Och då alla har avslutat, då ska läraren ladda ner samtliga provsvar på en gång. Så här, genom att trycka på knappen ladda ner. Och så sparar vi frågorna på samma USB-sticka. Du kan förstås ha en annan USB-sticka för svaren. Och då du har frågorna på USB-stickan, då går du till en dator som är kopplad till nätet. Det går med vilken som helst. Därefter loggar du in igen på Abitti. Och där laddar du upp provsvaren. Och efter det så kan du börja rätta och ge feedback på provsvaren. Du har också möjlighet att kolla hur provet såg ut. Och du får också printa ut eller spara alla prov med vitsordssida som PDF. Och därmed var vi klar med det första Abitti-provsystemet.